Gratulerer med seieren. Hvordan var turen over fjellet? Takk så mye. Det var en veldig bra tur. Det var hårt. Det var vädret var ganska jobbigt. Det var mycket motvind och regn och det var slitigt att köra själv helt enkelt. Men det var bra. Det kändes bra idag så att ja, hade en god tur. Hvordan føler du deg nå? Det kjennes jättebra. Jeg er litt trøtt forstås, men annars så kjennes det bra. Hva var strategien? Det var at forsøke å gå loss. Jeg ville ha några minuter vid Storåsen for at kunne inte behöva köra max utför. Och sen speciellt sista biten här, den nya ingången för oss. Kanske inte min favorit, men så att jag ville gå loss. Jag hade planerat att försöka gå ensam idag. Och det höll. Hvordan ska du fira nu? Ja, jag vet inte. Jag ska åka hem och ladda om för nästa tävling.